Ja, hej igen. Jag har ju fått möjligheten och äran att tacka för det här fina hörselpriset genom att bland annat då genom att ge en liten kortare föreläsning om det som är det centrala temat i vår forskning och som vi har blivit belönade för. Jag kallar föreläsningen för Höra med örat, lyssna med hjärnan. Och det här med att lyssna med hjärnan, det engagerar ju vår kognition. Och vad är då kognition? Jo, kognition det handlar om väldigt centrala mänskliga funktioner som framförallt det vi har forskat på, uppmärksamhet, arbetsminne, långtidsminne, tänkande och förståelse av tal. Kognitiv hörselvetenskap är väl det dopnamn som vi ganska tidigt gav det här för 12-13 år sedan, det här området. Och denna kognitiva hörselvetenskap den fokuserar på balansakten just mellan att inte höra eller höra lite grann och ändå kunna lyssna vid kommunikativa situationer under ogynnsamma förhållanden. Och det är lite det som vår kognitiva hörselvetenskap handlar om. Nämligen hur kan det bli så här? Att man ändå klarar sig. Här har ni en visuell analogi till hörselproblemen. Utifrån perspektivet kognitiv hjärnkraft kan vi kalla det för. Uppgiften är ju då att ni ska försöka se vad det här föreställer och tänker att alla de här svarta blupparna här är då hörselfragment eller motsvarande. Så att det är en statisk visuell analogi. Alla ser väl att det här är en vilda västern cowboy som rider vänsterut i bild, eller hur? Så den är ju lätt. Men kraften är större än så. Här är det en bild som när jag har en stor publik, oftast de yngre, brukar se lite snabbare och det är faktiskt delvis också beroende lite grann på ålder, hur snabb och bra man är på att fatta eller uppfatta de här sakerna. Men social aktivitet är lite mer allmän ledtråd till det här och ni här ser väl kanske vad det är, men jag brukar också lägga till när jag pratar om den här bilden att det är någonting förr i alla fall gjorde man på onsdag, fredag, lördag. Och då börjar folk att undra vad sjutton menar han egentligen. Det kan man ju göra, men det ska föreställa är ett tangodansande par. Se alla det. Och de dansar till vänster. Nu ska jag inte gå ur bild här, men i alla fall. Men kan ni se det som en panda också? Det beror på your mindset om ni ser den som en social aktivitet eller som ett djur. Och det lämnar jag till er att grubbla över helt enkelt. Här fortsätter jag med att introducera de 3 kognitiva system som har varit väldigt viktigt för vår forskning. Dels pratar vi om arbetsminne och det handlar om en individs kapacitet till att hålla, jag kallar det för flera mentala bollar i luften samtidigt. Det kan vara grejer som man kommer ihåg lite grann från den man pratar med, det kan vara saker man hämtar upp från sitt långtidsminne. Och så sen ska man ju dra lite slutsatser och komma fram till vad var det jag missade och vad var det som sades. Så arbetsminne är en väldigt viktig komponent i det här systemet. Sen har vi det episodiska långtidsminnet. Kommer jag prata lite mer om senare, hur känsligt det är för hörselnedsättning. Men det handlar väldigt mycket om vad till exempel minns du från olika episoder. Det är det som är namnet, episodiskt långtidsminne. Och jag brukar ta exemplet, och ni ser där också, vad åt jag till frukost i morse. Och minns man inte det, då ska man nog uppsöka vederbörande minnesklinik
Sen har vi det semantiska långtidsminnet. Och det utgör ju då individens kunskaper som har med vokabulär att göra, fonologi och såna här saker som är viktiga för taluppfattning. Och ett lexikon. Så att de här tre tillsammans samspelar på olika sätt för att göra det här kognitiva hörandet möjligt och ibland kanske omöjligt. Så att det är det som min lilla föreläsning handlar om, som sammanfattar väldigt många studier egentligen. Men vi kan säga så här. För att vara effektivt hörande utifrån det här kognitiva perspektivet då, så krävs det en fonologisk förmåga. Men det är inte bara hörselfonologi så att säga, utan det är förmågan att göra en multimodal behandling av språklig information. Vi har lite skojfriskt kallar det för RAMPO, apropå den här boxaren då. RAMBPHO, och det står för Rapid Automatic Multimodal Binding of Phonology. Och det innebär att man kan smälta ihop taktil, visuell, auditiv, visuell enbart eller auditivt enbart naturligtvis, för att generera någon slags fonologiskt intryck från vad som sägs. För att det är sen det som ska skickas iväg till långtidsminnet och man ska se om det matchar någon representation i långtidsminnet. Och matchar det så flyter det på bra. Då låser vi upp lexikon. Och hastigheten som lexikon aktiveras i SLTM, alltså det semantiska långtidsminnet, är en viktig faktor för att höra bra, förutom förmågan till den här RAMPO eller multimodala behandlingen. Sen AMK eller arbetsminneskapacitet refererar ju just till den här kapaciteten att hålla flera saker i minnet samtidigt. Va? Lagring, fonologisk bearbetning, semantisk bearbetning. Du har den här jonglören. Här ska jag visa ytterligare ett exempel på kognitiv kraft som jag själv blev väldigt, och jag tror även de andra författarna är lite imponerade över helt enkelt att det kan bli så här. Ni tittar på den där svarta stapeln längst till vänster, så står den för aktivt lyssnande. I det här fallet så var det en oddball-paradigm. Man ska helt enkelt höra toner. Va? Pip, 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 pip. Och sen ska ni alltså räkna de här tonerna som är avvikare. Det är därför det heter oddball. Och det är ett aktivt lyssnande. Men om vi sen introducerar en visuell arbetsminnesuppgift samtidigt som jag har samma hörselslinga. Så det är precis samma auditiva stimulering, men jag har en arbetsminnesuppgift som kallas för en-back. Man ska en bild bakåt, man visar en bild på ett ord eller de bokstav i det här fallet. Och sen kommer en bild till och ska jag säga, var den som jag såg nyss en bakåt? Sen kommer en bild till, var det nyss den som kom en bakåt? Eller just före. Och sen det där rullar på, va? Och sen får man 2 bakåt och 3 bakåt och 3 bakåt när det rullar på det här viset. Det blir svårt. Och det kan man se i den här grafen att från aktivt lyssnande till freeback eller 3 bakåt visuellt så dämpas alltså våg 5 för att vara exakt efter cochlean. Så att i stort sett efter 7 millisekunder den information som går till första kopplingsstationen i hjärnstammen, den dämpas av kognitivt ansträngande samtidig uppgift. Och det tyckte vi var häftigt. Snacka om kognitiv kraft. Att det hela vägen ner till cochlean nästan 7 millisekunder efter påverkas aktiviteten så den dämpas. Den dämpas av en hög arbetsminnesbelastning. Och det innebär att arbetsminnet verkligen påverkar från första början och hela vägen upp till hjärnan. Och naturligtvis har vi gjort en studie på hjärnnivå där nu
man i den här aktiva lyssningsbetingelsen får rött där det ska vara. Funktionell magnetröntgen kallas den här metoden, och där fMRI, där ser vi då alltså att det är som det ska. Det är rött aktiverade övre temporala områdena som står för att höra enkla saker som toner. Men den intressanta jämförelsen är ju då när vi får den här andra betingelsen, när vi har hög arbetsminnesbelastning. Då förstår ni, så dämpas den här röda så den blir grön. Jag höll på att säga grön av avund, men jag menar inte riktigt så, utan aktiviteten korsmodalt från ett visuellt arbetsminnestest dämpar faktiskt, när det är belastat, den här auditiva aktiveringen i temporalkortex på vänster sida. Och det är ju helt fascinerande. Det är där vi är ingen som vet egentligen varför gör vi så, varför går det till så, men så händer det. Och nästa slide har jag kallat för den iskalla hjärnan. Då har vi tittat på amygdala. Det är en struktur som sitter ungefär i den här höjden under neokortex, är den här, som vi har pratat om på förra bilden, alltså som har med känslohjärnan att göra. Och då är det på det viset att i högbelastningssituationen så sjunker även aktiviteten i amygdala, som det heter då, som är en del som står för rädsla och fruktan och såna här saker. När det är en hög belastning i den visuella arbetsminnesuppgiften, vilket alltså gör att för att lösa det här problemet så ser hjärnan till att vara så cool som möjligt. Det är därför jag kallar det den iskalla hjärnan. Det gäller att inte bli distraherad vare sig internt eller externt, utan fokus på vad som ska göras. Då dämpar vi amygdala, då dämpar vi temporalkortex eller tinningloben, och sen kör vi så gott vi kan på den huvuduppgiften. Ja, jag tänkte fortsätta kanske lite mer i detalj nu om den forskning vi har gjort, och det bygger lite grann på den här Rampo som jag redan pratade om, som om den levererar ska vi säga undermålig information, så att man i långtidsminnet, framförallt i det semantiska långtidsminnet, inte hittar åt en motsvarande representation som man kan läsa eller låsa, ska jag säga, upp lexikon. Då sker en sån här, vad vi kallar för mismatch. Och då händer det en massa andra saker som jag strax ska komma till. Men orsaken är ju att prediktionen eller förutsägelsen via Rampo kan ju vara då felaktig. Eller att de här representationerna i långtidsminnet har med ålderns höst avvecklats eller utvecklats på något annat sätt än vad som passar det här inputet, så att säga, via Rampo. Och då behövs ju verkligen arbetsminnet. Det är då det triggas igång för att försöka hjälpa till. Här blir det en mismatch. Då funkar ju inte språkflödet, utan då måste arbetsminnet konsultera långtidsminnet. Vad var det som sades? Finns det något som är näraliggande? Pusselbitar som uppfattas finns redan i arbetsminnet. Och man försöker kombinera ihop det för att dra slutsatser om vad som sagts. Och därför tar det lite längre tid för arbetsminnet att jobba vid det vi kallar för postdiktion i motsats till prediktion. Postdiktion kanske tar flera sekunder i en dialog. Prediktion tar kanske 180-200 millisekunder, så det är helt olika tidsskalor de här två jobbar efter. Men efter postdiktion då så kan det vara så att det blir en feedback, och sen så påverkas nästa prediktion av vad som sägs. Nu tänker jag med en dialog mellan två människor här. Och generellt sett så ökar ju det här beroendet eller korrelationen mellan arbetsminnet vid situationer som skapar mismatch förstås.
som i det här exemplet, jag tror faktiskt vi var en av de första i världen som studerade hur arbetsminnet blev belastat när man ska förstå tal i brus. En studie tillsammans med Adriana Seckfeldt i Amsterdam. Och det ni ser i rött här, det är precis de här delarna här i framförallt vänster frontallob, prefrontala områden som också är sätet för arbetsminnet. Så det blir fullt blås i arbetsminnet när det blir ökad mismatch. Så vi har liksom fått ihop det med det neurala och det kognitiva här i en sån här bild. Så att det verkar stämma det där att är det mismatchläge rent principiellt, då ökar också arbetsminnesaktiveringen neuralt. Och här har ni en bild på originalmodellen från 2008, egentligen från 2003 när jag formulerade den först. Sen senare har det varit med kollegor, Rudner och Lunner med flera. Men här ser man alltså då kort sagt att vi har en multimodal språkinput. Vi har den här Rampo som levererar fonologisk information som antingen matchar eller missmatchar i långtidsminnet. Och matchar det så att man aktiverar sina lexikala enheter, så då flyter det på och språkförståelsen är inga problem. Men är det mismatch, då kommer arbetsminnet in igen. Sen kan det vara lite specifikt för teckenspråk jämfört med talspråk, men den långa historien tänkte jag inte gå in på här idag, utan jag pratar mest om tal och talbaserad forskning, eller ljudbaserad. Några illustrativa exempel till den här modellen som jag just har pratat om är följande. Och det är ju det här att arbetsminnesberoendet, det i sig indikerar ju då mer effort eller ansträngning. Och framförallt så ökar det när man har talare liknande bakgrunder eller faktiskt talare som läser från tidningar eller liknande som semantiskt också stör förutom det ljudmässiga när man ska försöka hålla sig till det som är signalen så att säga. Så det är ett exempel på den här modellen som den förutsäger. Sen är det ett annat exempel är ju det här med akklimatisering. Och vi har gjort experiment 11-12 år tillbaka där vi faktiskt hade personer under 9 veckor att sitta med en viss typ av signalbehandling. Det hade mycket med kompression att göra, om den var snabb eller långsam. Och vi var ju lite trixiga så tillvida att man lärde sig då kanske långsam kompression under 9 veckor. Och sen skulle man testas på såna här Hageman-lister som är enkla meningar och repetera. Men då körde vi snabb kompression. Och då visade det sig för att fixa det, när det blir mismatch i fonologin så att säga, då ökar också arbetsminnesberoendet. Så att det var helt förutsägbart utifrån modellen. Sen är det också så att utifrån den individuella kapacitet man har som person, arbetsminneskapacitet, så kan man med avancerad signalbehandling faktiskt stjälpa ett lass snarare än att hjälpa en person. Det kan bli too much, det kan bli för avancerad signalbehandling och man har inte arbetsminnesresurser att klara det. Och då ska det vara en mycket enklare apparat som man ger till klienten eller personen som får råd på en klinik av vilken behandling man ska ha. Och det där kan ju förstås göras mycket bättre idag, att man mer och mer planterar in den typen av test och överväganden, kognitiva överväganden som ni kommer att få mer exempel på utifrån den här typen av forskning som vi kallar för kognitiv hörselvetenskap då. Så jag ser gärna att det här naturligtvis kommer in mera på klinik och att det så småningom
ska bli ett audionomprogram med en sån twist. Så att nu har jag pratat väldigt kort om mismatch. Jag ska prata om en mekanism till och det kallar vi för disuse. Och den handlar väldigt mycket om det här med helt enkelt om man tränar ett system eller inte i vardagen. Och enligt ELU-modellen så används ju arbetsminnet i högre utsträckning med rekonstruktion och det här med postdiktion som jag var inne på daglig basis jämfört med de andra två. Det medför ju om det är ett svårt material att du lyckas ju inte alltid koda in material i långtidsminnet. Och än mindre så lyckas du med att faktiskt plocka fram. Och det innebär ju då att du färre gånger gymnastiserar dina långtidsminnessystem än vad du hela tiden gör med arbetsminnet. För där är det hela tiden aktivitet för att försöka förstå vad som sägs. Och ibland tar man långtidsminnet till hjälp och så vidare. Så att det är en väldigt viktig pusselbit i det här fortsatta resonemanget. Och att långtidsminnet kan vara en första indikation på en kedja som leder till Alzheimers sjukdom. Och det är den kedjan jag ska försöka hinna beskriva på den här korta tiden. Det vi också har funnit är ju att hörselnedsättning, det påverkas inte bara så att säga hörseln som sådan, utan det påverkar en mängd olika sätt att inkoda information. Alltså både motoriskt, visuellt och auditivt. Jag ska visa er en studie här som är lite krånglig kanske, men om ni fokuserar på översta figuren och på ELTM, episodiskt långtidsminne, så ser ni där 3 olika saker som är kopplade statistiskt till ELTM, alltså till den typen av långtidsminne. Och det kan vara SPTs, Subject Performed Tasks, står därför. Man utför handlingar, ta av dig glasögonen, kamma håret, knyt skosnöret och så vidare, 16 sådana handlingar. Man verbalt återger, eller muntligt ska man sedan återge vad man har hört eller gjort i det här fallet. Sen har vi en vanlig orduppgift där man får en lista av motsvarande ord, hörapparaten på, och sen har vi en verbal uppgift, meningarna eller imperativerna här presenteras auditivt och visuellt. Och faktum är att det som störs mest av hörselnedsättningen i den här figuren, det är just de här motoriskt inkodade handlingarna. Och det där blir man ju väldigt fundersam på hur det kan gå till. Min lösning på det hela, vår lösning på det hela, det är att hörselnedsättningen slår på minnessystemsnivå. Alltså multimodala minnen, alltså kodar jag in auditivt, visuellt, taktilt, motoriskt. Och så länge det ska då överföras till långtidsminnet så är det där det slår på, så att säga, som en helhet, inte bara på det strikt auditiva. Och det där har vi ju det här är tvärsnittsdata då, på hörselskada, och vi har också kontrollerat för ålder i det här, så det handlar inte om ålder utan det handlar om skadan i sig. Ja, det finns mer att säga om den här bilden, men huvudpoängen är att det är en multimodal försämring av det episodiska långtidsminnet som framförallt störs. Och vi har testat massor av olika modeller med korttidsminne eller arbetsminne, med visuell nedsättning och så vidare. Men det är ingen annan som funkar så bra som hörselnedsättning, så den är en väldigt viktig faktor. Och vi har gjort en studie från en stor databas som kallas för UK Biobank. Där hade vi 138 000 individer som med ett funktionellt hörselmått som definierades som hörtrösklar för att kunna rapportera 3 siffror i brus till 50%. Den funktionella hörselmåttet förutsäger nedgång på ett visuellt episodiskt långtidsminnesmått. Och det är samma story som tidigare, det är multimodalt, det är inte det
ett hörselmått på långtidsminnet nödvändigtvis, utan ett visuellt som störs av nedgången. Så att data stödjer att en hörselnedsättning driver en nedgång av multimodala minnessystem. Tyvärr så är det så att hörapparatanvändningen i den här databasen hade väldigt liten effekt. Och det finns originalartiklar att läsa på mer om. Så jag har en hypotes här. Vi vet generellt från kognitivt åldrande litteratur att det kan leda till nedgång i episodiskt långtidsminne, som i sin tur då, som jag antydde tidigare, kan vara starten på en kedja som leder fram till Alzheimers sjukdom. En funktionell hörselskada verkar skynda på den här utvecklingen, både i tvärsnittsstudier som jag nyss talade om, eller longitudinellt. För det finns amerikanska studier av till exempel Frank Lin där han har visat just att en 10-årsperiod med en moderat hörselskada kan gå från icke-diagnos till diagnos av Alzheimers sjukdom. Men de hade aldrig någon kognitiva test. Så att vi har också tittat på de morfologiska eller de förändringar av hjärnan som sker, en studie av Rudner på samma UK Biobank databas på uppåt 10 000 individer där vi hade den typen av data på. Och det är samma där, förändringarna morfologiskt, alltså att hjärnan krymper enkelt uttryckt på vissa ställen, det är just i hörsel och kognitiva regioner. Så jag tycker vi börjar få ihop pusslet så att säga. Så vi har alltså en potentiellt hörselrelaterad mekanism som driver episodisk långtidsminnes försämring, alltså på ett multimodalt sätt. Och att det här i sin tur kan leda till Alzheimers sjukdom. Och jag har sen en lite komplicerad uppdaterad modell, men den påminner om den bild jag visade tidigare, och jag kan bara kort beskriva att den här modellen betonar just det här med prediktion, alltså de här snabba påverkansprocesserna via RAMPO, och som är beroende av arbetsminne redan tidigt som vi har sett. Ni minns det här med 7 millisekunder efter cochlean. Och ett stort arbetsminne påverkar också förståelsen av vad som sägs i en dialog. Och dessutom så är det så att det blir ju en slags reservkapacitet för episodiskt långtidsminne om vi har en hög arbetsminneskapacitet. Postdiktion har jag ju pratat om tidigare också, refererar ju till det här med rekonstruktion. Hela tiden efter en mismatch. Va? Så att det går i en loop. Går det bra så går det bra. Men blir det mismatch då går vi upp igen och jobbar med arbetsminnet. Och sen blir det feedback och då kan prediktionen eller till och med RAMPO påverkas. Och så matar vi på tills vi kommer ur det här hjulet. Alltså att vi har förstått vad som sagt. Och går det inte så går det inte. Då blir det den här kedjan, hypotetiska kedjan. Att hörselnedsättning leder till mindre gymnastik av långtidsminnessystemen, som i sin tur har morfologiska korrelat har vi sett, som kombinerat med longitudinella studier i USA då rimligen har möjligheter att visa att hörselnedsättning är en väldigt stark faktor när det gäller, och förbisedd faktor när det gäller utvecklingen av Alzheimers sjukdom. Förutom det så hade jag några exempel på framtidsprojekt. Sådana där grejer, om jag fick leva en 20, 30, 40 år till så skulle jag vilja göra de här sakerna. Dels vill jag utveckla kliniska test som mäter arbetsminnesförmåga, men också episodisk långtidsminnesförmåga samtidigt. Så att det gäller ju inte bara att hänga med här och nu, eller hur? Vad var det Jerker sa? Vad kommer ni ihåg om vad jag sa imorgon? Det tycker jag är lika viktigt kliniskt.
Alltså vad bevarar man när man jobbar stenhårt för att faktiskt hänga med i en dialog? Det kanske tar alla resurser och sen så är det inget kvar tills episodiskt långtidsminne. Vad kommer jag ihåg imorgon? Och det där tycker jag kliniskt är väldigt intressant. Det är kanske lika intressant som vad hör jag här och nu online. Ja, så jag har idéer om det, men tänker inte avslöja här. Men det är något som jag skulle vilja göra. Sen är det ju det här med, och det är kanske Thomas Lunner som har drivit det mycket inom vår olika samarbeten med Oticon och så vidare. Men det är att man använder EEG-signaler för att kontrollera hörapparater. Och då är det inte som jag ser det, de har varit väldigt mycket hittills i alla fall inne på titta. Dit man tittar så styr det också hur man ska manipulera hörapparaten signalmässigt. För den man tittar på vill man ju också höra mera kanske än den man inte tittar på. Men jag menar på att man skulle egentligen använda, jag skulle egentligen helst vilja titta bort då, och höra någon som säger någonting. Så ska man kunna abstrahera det i min hjärna så att jag hör det bättre. Jag ska inte behöva titta på den som talar, som jag vill förstå. Utan hjärnan, eller utvecklingen av den här metodiken tycker jag ska gå mycket mer kognitivt. Alltså att man ska kunna titta lite mer på vad intentionen bakom vad som sägs. Vad är uppgiften? Ska jag bara återge eller ska jag verkligen förstå vad Jerker säger nu? Eller vad är det frågan om? Eller ska jag bara kolla efter någon grej? Som inte har med tittande att göra, utan bara med hörande att göra och lyssnande. Ja. Sen har vi ju vår longitudinella N200-studie som vi kallar den för, där vi kör 3 grupper, en med hörapparat, hörselskadad, moderat till ungefär moderat, 40-50 decibel ungefär, och en matchad hörgrupp utan hörapparat och sen en normalhörande grupp. De 3 vill vi hela tiden jämföra ungefär med 5 års, 6 års mellanrum för att se vad är det som styr den här utvecklingen. Och då har vi ju demenstestning, massor i olika hörseltest, en hel uppsjö med minnestest som ni förstår, utifrån det, alltså kognitiva test, för att se hur allt det här förhåller sig till varandra och om hörapparaten överhuvudtaget har någon effekt. Men som ni har förstått på min hypotes så tror jag att en bra kandidat är nog episodiskt långtidsminne och att det kanske via hippocampus i hjärnan är det som triggar den här serien av händelser som så småningom leder till Alzheimers sjukdom. Men den där longitudinella studien är inte gjord någonstans i världen med både kognitiva hörselparametrar och sen olika utfallsmått. Både subjektiva och objektiva med meningsfullt material och med mera meningslöst citationstecken som Hageman-lister utan mera hintlister eller andra kontextdrivna testmaterial som vi har. Ja, och sen har jag bara en sista här sak som jag faktiskt vill. Vi har gjort en studie, det gick inte så bra. Det vill säga att vi skulle träna arbetsminnet och då skulle vi få bättre taluppfattning och då skulle det bli annan neural hjärnaktivitet. Den där trianguleringen gick väl lite kanske, men vi var inte nöjda med resultaten så vi har inte skrivit någonting på det här egentligen. Det var något vi gjorde faktiskt i ett större samarbete med Örebro och vi var väldigt hoppfulla länge men icke. Så att vi funderar väl på att ha någon annan typ av arbetsminnesträning. För det har jag inte pratat om här men det beror väldigt mycket på hur man testar arbetsminne. Om det är en simultan förmåga mera eller om det är mer serial återgivning och såna här saker. Men det leder lite för långt från den här presentationen och spekulera i det.
Så det jag vill bara kort avsluta med är att nämna folk som har varit väldigt betydelsefulla. Och inte minst här på slutet, innan vi gjorde slutrapporten för Linnécentrum Head, som för övrigt fick väldigt fina vitsord på nationell nivå här av utländska lektörer. Tack vare alla de här medarbetarna så har jag ju då lyckats göra forskning som är relevant, kognitiv hörselforskning, som jag tror kan vara nytta både på utbildningar av olika slag och för hörselvården i stort. Sen är det ju så att ni har ju märkt att hela föredraget, eller den här korta presentationen, har ju handlat om 2 mekanismer, nämligen det här med mismatch och vad som händer och att arbetsminnet då aktiveras allt mer vid mismatch-situationer. Och sen har jag också pratat om disuse-mekanismen, alltså när man inte använder ett minnesystem så mycket och vad det kan leda hän när det gäller långtidsminne och hela kedjan fram till en eventuell förutsägelse eller diagnos av Alzheimers sjukdom. Så det är det som har varit mina huvudbudskap idag, uppbackat av publicerade data. Och med det så vill jag förstås tacka för att jag fick möjligheten och äran att göra den här presentationen. Så tack för mig.